efter Wahlbecks begäran så gör det. Hjälp kanske lite grann om du tänder på det. Vid 19. Sätt dig och kör covid-19. Vi kör, du försöker göra en seriös. Du, kolla här, spela igen. Det är något, det är något akord som inte, som han gör fel. Det är något, jag kan inte komma på vad fan är det för akord. Men spela den, jo men spela den nu. Jo, han är ju alltså en tvåa på en femma, va? Powerballon. Jag hör väldigt tydligt vad du säger. Ja, förlåt. Ja, powerballon. Vi är långsamma nu. 19, covid-19. You ain't got the chance against humanity. Alltså mot mänskligheten då, va? Covid-19. You ain't got the chance. We gonna spy on you. We gonna hunt you down. Oh, när där går du upp ett G. Men du vet, du vill ju olika saker. Livet tillbaka. Men det är mänskligheten, kolla. Det är mänskligheten, Thomasen. Det är alltså mänskligheten. Vi ska göra en hit nu här. Det är alltså mänskligheten mot det jävla viruset. Och jag tror att det är väldigt viktigt. Ja visst, det är viktigt också dessutom, ja. Precis. Exakt, exakt, ser du. Så ska det vara. Bra. Bra. Fan, vilken hit! Ni är bara helt jävla döda, jävla träning. Har du fattat att du har en hit på gång? Vi kommer bli rika! Worldwide, man! Humanity against that fucking virus, man! We gonna hunt you down! We gonna hunt you down! Sätter man en schysst text på den, sätter man en schysst text på den.